Vad är han? Vi skulle träna bågskytte idag. Jag kommer när jag vill. Okej, så här gör man. Kolla nu. Okej, när jag... Är det första gången du skjuter eller ger mig bågen? Tack. Så här gör man ju på riktigt. Gud vad barnslig han är. Titta på det här va. Nu får du se mästaren.